Jakob Södergran, första helgen tillbaka på tävlingsarenan efter höftskadan på Mallis i våras. Hur känns det att vara tillbaka? Ja, det känns riktigt bra, tycker jag. Det blev 2 tävlingar här nu, eller en kanske man ska säga. Det blev väldigt kort igår, men idag gick det desto bättre. Hur länge har du kunnat träna sen du kommer tillbaka från sjuksängen? Ja, jag har väl mer eller mindre tränat ända sedan operationen, men har väl fått stegra träningen. I början var det bara ligga i sängen och vifta lite på benen, men cykeln har väl varit på en månad nu, kanske lite mer. Så motivationen har alltid funnits där med andra ord? Ja. Det är bra. Och idag då, Falkenloppet. Du kom iväg tidigt i en grupp som höll hela vägen. Hur kändes det då? Ja, det var en rätt stor grupp och vi hade ju 3 stycken med från Vallentuna, så att jag passade väl på att stå över lite grann och spara så mycket som möjligt på krafterna. Så att, jo, men det kändes väl bra, tycker jag. Och hur gick finalen? Hur gick loppet till slut? Ja, vi kom loss där, Kim Magnusson och Micke Johansson från Hymer och jag då. Sista, kan det vara 4 kilometer, 3 kilometer från mål, och vi höll in till mål. Och sen kom det en Valhallcyklist och körde om med precis sista metrarna då, så jag slutade 4. Ja, men du är nöjd med dagen? Ja, det får jag väl vara, tycker jag.